massa lurendreja grejer. Hur jag väger och väger. Bara massa luriga grejer. Så många lurendreja grejer. Vad fan är det du säger? Så många luriga grejer. Det verkar nästan som man lejer. En skock av luriga lakejer. Fullt med märkliga ordvända grejer. Det ordnas galejer. Buketter med förgättliga grejer. Fullt med displayer. Bara för att kunna lura i oss ännu fler grejer. Och gott om onyttiga pastejer. Kom igen nu killar och tjejer. Är det sant det de säger? Det är ju helt vansinniga grejer. Hur jag väger och väger. Det tar aldrig slut med lurendreja grejer. Jag säger bara nej, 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 nej. Jag orkar inte med en endaste till vansinnig grej. Hör ni vad jag säger? Nu får det vara slut med luriga grejer. Och när man har gått varvet runt i alla historiska nejer och läst om alla vansinniga fejder, vet vi att det stämmer det de säger? Nej, vet ni vad? Jag är trött på lurendreja grejer. Sen går man och röstar och tror på det de säger. Som om det skulle påverka alla dåliga grejer. Fan, man känner sig som en överkörd hejder. Det stinker av alla vidriga sprayer. Det är bara för mycket med alla dessa ståhejer. Vi vill ha sanning och inga falska grejer. Nu får det vara slut på alla dessa lurendrejer grejer. Dessa lurendreja grejer.